Ja, hejsan vänner! Ni som har hängt med och tittat på mina videofilmer vet att jag ibland brukar få sådana här mystiska paket. Ja, de är ju mystiska så tillvida att jag beställer ju en massa grejer ifrån första hand då Kina, Hongkong och ja, på det stället så jag inte riktigt vet varifrån de kommer. Och de kommer ju liksom ta lite tid innan grejerna kommer, man vet inte vilken ordning de kommer, så man vet inte exakt vad som finns i det paketet som har kommit, även om man vet att man har beställt det. Den här gången så ska jag inte försöka spela överraska, jag vet exakt vad det är. Det är nämligen, ja det ska jag kanske återkomma till. Jag vet vad det är, men jag skulle vilja prata med lite grann om e-handel i allmänhet. Och lite grann vad det här innebär att det här paketet har kommit och varför det har stor betydelse. Det finns nämligen en anknytning som är kanske lite överraskande för er. Låt oss se vad som finns i. Vi kör med saxen här. Jag brukar köra med knivar men jag tror jag kör med sax. Så jag ska inte spela ett dugg överraskande, jag vet vad det är. Det kanske ni vet också, som jag hängt med tidigare. En väldnadsmössa plast. Ser allt likadant ut. Vi packar upp. Och här finns faktiskt 2 stycken glasögon. Jag har beställt glasögon som jag faktiskt har på mig här. Det är vanliga glasögon rakt upp och ner. Styrka plus 2,5 därför att jag ska se er tydligt. Eller ni ska se mig tydligt. Nej, jag ska se er tydligt, så är det. Vad som är det, och de här grejerna har jag då beställt via eBay och från en leverantör. Jag har säkert beställt 10-12 stycken sådana här glasögon. Den här gången kom det 2. Jag tror de skulle komma i separata paket, men det gjorde de inte. Normalt kommer de i separata paket. Men här har varit klyftiga att lägga ihop 2 stycken beställningar i ett. Inget ont om det. Men då säger ni, varför beställer jag mina glasögon från Kina och från Hongkong? De finns ju jättebilliga att beställa till exempel och köpa på Clas Ohlson. Ja, men de är inte billiga. Ja, de är billiga, men de är inte så billiga som de här. De här glasögon som jag har köpt nu, de kostar 6 kronor och 50 öre ungefär, lite grann beroende på dollarkursen. Eller det kanadensiska dollarn faktiskt, de är listade på just den här affären. Runt 6,50 kostar de här glasögonen. Inklusive frakt. Och då kommer de till min ICA-affär här nere. Ibland så får jag ett litet sånt där trevligt avi. Så här ser aviet ut. Jag har fått ett idag igen. Jag tror att det är mer glasögon som har kommit. De här glasögonen kom för ett par dagar sedan så jag har inte hunnit packa upp dem för jag ville spela in videon. Men där har kommit ett sånt här litet avi till. Och det beror på det här paketet då som jag packar upp är lite för tjockt för att komma in i brevlådan så du får gå ner och hämta det. Men jag får alltså utbudet ett avi och sen får jag gå ner till ICA och sen får jag hämta upp mitt paket. Och där ligger då förmodligen ett par glasögon den här gången också. Eller någonting annat. Men allt det här får jag för 6,50 glasögon, frakt, avi och utlämning i min ICA-affär. Och jag vet för jag pratar med ICA-affären, de får betalt när jag kommer ner med det här. Jag berättar inte vad de får, men de har alltså en överenskommelse med posten att de ska få en liten slant för att de lämnar ut det här paketet. Hur går den affären ihop? Det skulle jag gärna vilja berätta för er, men det vet jag inte. Men det är ju intressant att man kan köpa ett par glasögon för 6 kronor och 50 öre. Få dem hemskickade. Få ett avi. Och sedan kan man hämta ut dem. Allt för 6,50. Det här, det är så kallat Sverigefrimärke, valörfritt frimärke. Det kan man ha för att skicka ett vanligt brev. Till exempel med de här glasögonen i. Det kostar 6,50. För 6,50 så kan jag skicka de här glasögonen. Här i Sverige bara förstås. Men för 6,50 när jag köper de här på eBay så får jag glasögon också. Och jag får dem hemskickade ifrån utlandet. Inte som A-post, för det tar lite tid. Hur går den affären ihop? Jag vet inte. Men det säger lite grann om hur saker och ting ser ut numera. Någon har möjlighet att tillverka de här glasögonen och skicka dem för 6,50 till mig och ändå göra vinst. Och då säger jag, ja då kan det vara tufft att tillverka glasögon i Sverige då. För kan man konkurrera med det här? 6,50 inklusive frakt för ett par glasögon. För det är exakt samma typ av glasögon, faktiskt bättre än när jag köper för Clas Ohlson. Det kostar inte mycket där heller. Jag brukar betala runt 30-40 kronor för glasögon. Och det är inga pengar, det köper jag. Men här kostar de 6,50 och då får de hemskickade också. Fundera på det. Fundera på det hur stor och stark Kina är som handelsmakt. Det måste finnas någonting som där bakom så gör att det inte bara glasögon utan massa andra saker som är billiga när de kommer till oss.
Och hur gör man när man konkurrerar mot de priserna? Det kan ni fundera över. Så nu har ni fått en liten praktisk illustration till det här med handel och förmåga och styrka mellan olika parter. Och vad globaliseringen innebär. För mig innebär globaliseringen att jag kan köpa glasögon för 6,50. Men det är tufft att tillverka glasögon i Sverige eller Europa och sälja till det priset. Tyckte ni det var intressant? Gör tummen upp. Tyckte ni det här var ointressant? Gör tummen ner. Har ni frågor, synpunkter och idéer kring det här? Det är bara att kommentera. Och som jag brukar säga, tills vi syns igen, ta hand om er. Var snäll mot alla andra och tack för att ni tittade.